Det går svårt. Spring, kappar du av och springer highway sen? Yes. Så springer direkt. Jag springer highway eller? Kitchen eller? Men. För vi är först in på B. Ja, men jag springer till highway sen. Men varför ska du springa? Ja. Eller? Är inte ryssarna först in på B? Eller? Nej, jänkarna är först in, jänkarna är först in. Ja, men vi är jänkarna nu, så att vi borde bara in och ta B. Ja, det är klart. De använde bilen. Eller? Nej, det fanns inga. De är redan inne, de var samtidigt som oss då. Mm. Sorry. Eller tjejer. Spöregnade lite hos på lösen. Det är ju annorlunda bland annat. Någon kan ha kommit in i skola som ni vet. Akta skolan nu, någon kan ha kommit in där. Men, har ni jämt? Åh, oh, men herregud. Jämt hittar ni knappen. Bäst 2KL. Oh, den nej, den var ju fin. Team kill incoming. Ja, fick en eller vad? Petter där. Han då var till vänster. Är han vänster? Ingen dubbel. Nej, det var jag såg. Jag fick Petter där och sen jag fick han vänster. Spåna mig, Sede. Spåna mig. Nej. Han kommer ner snart. Nästa rum vänster. Jaha, bakifrån. Vänta, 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 vänta. Jag fick en snack. Jalla, spanna på mig där, spanna på mig där. För fan ska vi spåna på dig? Ja, men du... Fick ni Tiger Death? Switch. Men den här, ligger en jävel där inne också fortfarande? Jag hjälper till den, vi blir ställd. Nej, det är inne i första rummet. Ja, men jag har ingen. Nej, jag åkte ner i kök. Nej då. A-blinka. De vet att jag är här, de vet att jag är här. Nej, A-blinka, vi tar sig då. Var med. Jag går ut, kitchen. Oh, nej, jag är död. Ja, fick han, men kom bakifrån igen. Nej, eller? Varför kommer Petter bakifrån? Ja, Lepip, hjälp mig på scen nu. Ja, de vet att du är här. Har jag A typ. Men hjälp mig kappa C istället. Ja, vänta. Nej, bakifrån. Gå in på C. Jag är inne på flaggzon. Bra. Spåna B då. Spåna mig, eller? Han vet att jag är här. Jag kommer. Jag fick han. Gå in på flagg då. Bra. Jag fick flagg. En på flagg. Jag fick han också på C. Ända B. Fick en till. Bra. Kolla vägen, de kan spara på vägen också. Ja, vet men det är lugnt här. Bra grabbar! Shit. Fick en bägge? Fick Petter det med eller? Tiger Def. Åh jävlar. De är tre. Två eller tre. Tjockska. Vi har C. Spåna B. Ja, jag spånar en base då. Vadå K-bry? Det är mycket B. Oh, det är bara rape där ju. Ja, de håller span. Ja, men det är lugnt. Jag lyckades. En kitchen. Två stycken lilla span. Tänk mig efter mig över. Ja, en bra jävla. Snyggt. Jag tror jag fick en granat. Ej, kan de gå ner banan mot C nu eller håller ni där? Ja, vadå? Vill jag att de ska gå ner? Nej, men håller ni banan mot C? Ja. Ja, bra. Nej då. Håll nu så inte han kommer och rassar. Nej då. Ja, i köket ligger han också. Ja, vi fick varandra ifrån mitt. Akta resten på andan. Jag gick ner. Jag kan inte resa snabbt, sorry. Nej, håll bara. Kök, du kommer komma kök. Ja, han är i kök. Han gick över. Han gick över till det span. Ändå är mitt. Ja. Så fuck. Får han inte. Nej, han är där. En kitchen. Åh, han kom ut där nu, fan. Grön. Ay, shit, jag fick upp lusen, men... Han är kitchen och Magnum. Mm, han är snyggt lusse. Bro. Alltså jag gillade en kort där. Fan, fick varann. Vi fick varann på B. Ja, men bra, då tror jag B är safe eller? Ja, jag tror det var vi. Fan, fick ja, utan, va? Det var fan tvungen till resta alltså. Hur går det för alla? Jag står kvar C. Chilla. Hey, de är här på C. Ja, vet. Jag fick han. Det var en enda, Lepip. Ja, bra. Han smög sig. Bro. Fick ner och fan. Va, han fick mig med? Vad fan hände? Helt plötsligt sköt han bäst. Ja, skojar du. Håller du det eller så håller jag med. Kitchen eller? Ja. Ända. Och hörru, nu är de två mot C. Två mot C från deployment. Spana C. Det är en död C. Norman C är kvar, C. Yes, det gör vi. Han är höger, jävla. Han är höger. Ja, han är inne i husen.
Vilka är det som inte spelar? Han är jätteskön. Ingen aning. Kolla på Battlelog. Lusse, Nail, Snape, Shark, alla. Fralla. Jag får inte. Han är vid husen. Han är vid husen eller Pip. Eller Fralla. Är han övervåningen eller? Nej, jag vet inte. Någonstans där inne. Oh. Nej, han var bakom huset var han. All right. På mitt lik nu. Han är inne. Jag ser. Jag har honom. Vad är han? Kompress med hinnen. Vänta. Nej! Jag spannar deployment. Jag spannar deployment och trycker av lite. Kanske man kan få ner. Och det där på A. Kommer då. Jag är inne på flög. C blinkar. En död A. Jag går tillbaka till C då. Så känns marketen. Jag går ner. Fan. Ja, jag har mitt market. Han är död. Två var det. 99 assist. Då går jag in B. Jag behöver hjälp med C. Jag går in B mitten. Jag går highway, eller main road. Ja, vet arm. Vet arm. Ja, han peppar. Jag säger såhär, hade de vetat så hade de vunnit kan jag nog säga. Ja, men det är bara, han är lite sur för att han dog. De kanske vet, men de kan inte skjuta. Ja, men... Vad fan tänkte han göra där? Det kan. En mot fyra, GG. Rambo. Bakom oss. Bakom oss. Han är nu. Yes. Nu jävlar. Jag tänker smart nu, jag får kills. Han sitter där. 7-0. Men ja. Lusse. Nej, 1 i HP har killen. Kör. Kan vi resa åt mig en sån där Lusse? Men tror du inte att död rum istället alla sopskallar? Varför TK'ar du mig för? Du är värdelös. Varför TK'ar du mig? Värdelös. Så gör pojkar, så gör pojkar. Bakom det alla. Kommer en bombhus. Ska resa dig för oss allihopa, dör istället för alla. Jag vet inte om man såg mig. Jag vet inte. Tydligen. Jag kan se länge. Nej, Petter kommer nog komma skola snart. Jag ligger sist, vad fan är detta för fel nu då? 2-7. Alltså vad fan hände här? Ni är inte B-laget med dig. Oj, C-laget hörru. Ja, två är där framme, de vet att jag står här. Jalla, de är Läpp, precis. Vad fan gör du här uppe? Här kämpar jag. Jalla, jag dömer. Akta skolan nu hörni, ni som är inne på B. Skitsam. Ja, det var Wesper dock. Petter är 6-6 eller? Yes. Wow. B blinkar nu pojkar. Ja, det är Wesper som är där, eller Petter menar jag. Ja, jag fick Peter. Nice. Det var han som sprang runt hela vägen. Flaggor upp igen. Ja, jag tar mitt halv. Charge bara hela. Shit, de är överallt på C. Kötta. Oj, Nyk, eller Pip ner på A. Yes. De är lite taggade efter för jag. Är han själv? Ja, det ser ut så. Ja, jag springer A. Han gick ut. Nej, han är inte så. Han gick ut sen, han är vid bussen. All right. Jag tror jag ser han. Ja, men åh, men ja, två stycken på A. Jag har en taket. Det är två på A, två på A. Han är på taket i mig. Jag har honom på taket. Vilken tak? Jag har honom på taket, jag har honom. Eller Pip, eller vi tappar då. Ja men taget efter, får man stå på sådana här bara konstiga ställen så att man inte ens kan se han. Man kan bara se lite av hans panna. Det är förklaringen. Tragiskt, det är så jalla spelar 1-1 till dem också. Oh. Jag kompress. Fan händer det där? Han är uppe på taket där. Ja, fick han eller? Nej. Han är ju sitter ovanför, bara vänta. Ja, gjorde han. Ja, 2% har jag. Det var ont. 4-7, nu jävlar behöver vi förbättringar. Om jag på B. Vart var han? Eller skolan, vi B, ja det då. Ja men skojar du med mig, tiger? Lepip, spana mig så tar vi A. Ja. Han är lilla flaggrummet. Få döda höger. Men jaha. Han har inte lärt sig det där hacksaller, sopan. Jag är själv på B och jag tar på B. Jag är jättepushen nu då. Han kommer bakifrån i mig. Du ska spana mig eller mig. Jag håller. Ja. Han spanar kitchen alley, Norman.
kolla minimap. Jag håller hotellspawn. Han skiter. Han står kvar där. Jag håller hotellspawn. Nej, de spanar bakom höger där. Höger om dig, Lillepip, spanar där. Yes. Bra. Han är på hotell också, en kille. Han, på mitt lik nu, på mitt lik. Stolen var inte så smart. Jag fick en. Bra. Men någon som har något kit här, eller? Vad fan kommer de från A? Kök. Jag är nere. Håll där så springer jag runt. Men tre köket. Dessa inte, de trycker. Nej, synd. Alltså han är så low. You mad bro. Alltså shit. So mad alltså. Så jävla shit. Vanlig pip. Nej, fy. Eller pip, spana mig så smokar vi in. Vi smokar in Tara. Två kök. Ey, kan ni hjälpa till på A eller kompisar? Ja, vi kommer. Två kök. Men jalla räknas inte som någonting. Nej. Ah shit, han bara står och pillar. Har du smokat då? Ja, jag smokar här nu. Jag med. Ja. Jag förstår inte, Petter är odödlig idag. Idag? Jag skjuter 20 ihop. Det är spawn, men nej. Två stycken tycker jag. Petter död. Om vi smokar henne. De restar Petter. Oh, han drog med en one shot! Kan göra någonting. En mitt emot kitchen. Två stycken. Sprang både över eller? Jag fick en kitchen. Ja, kolla höger om dig, kolla till vänster om dig, mina vänster om dig. Där kan de spana också. Ta dem ett medic då. Ja, klart. Double medic, oh my god. Ja, de spanar hotellet. Väster, bakom. Jag ser han. Se blinken på. Nej, han dör inte. Wesper är kvar där. Han dör. Ja, bra. Jag springer. Fick market alltså. Fick någon market? Bra. Jag fick market. En till då, market. Bakom A alltså. A-market. Och C-market finns det. Jalla, han börjar komma nu. 6-9. Oj. Oh, yo mamma! Klasspott! Jag ställer mig på bron. Ändå väl. Öka spåska! Men vad fan, kollar jag åt det här hållet för när det är våran spån. Står och tittar in mot vårt egna underplan. En tjej där på sig. Tog den här jävla. Jag fick en golden. En gulden. Han är en andra vägen. En banan. Banan död. Jag går in banan. Jag håller från garage. Ja, vi måste in på flagg också. Ja, ingen av oss är på flagg. Gå in på flagg, jag håller från garage. Jag håller bananspan och så håller jag pipusspan. Jag springer in banan upp. En gulle. Tog den på gulle? Ja. Fan, kan inte bara säga rakt fram, vänster, jag höger? Jag fattar inte skit, men snacka om kulden och apoteket, hårhuset och fan helt allt heter. Någonstans ser jag inte hur det var. Stenen. Direkt tagga. Varför skjuter han på mig hela tiden? Shit, han har 1 i HP. Vad var han då? Hej, spana A ni som är döda. Jag fick inte vänster. De har B ju. Ja, jag vet. Spana A ni som dör. Får han på? Tiger död. Jag fick en. Till höger. Waste of. Oh shit. Ja, jag är bakifrån. Kegor. Men så var han längst in där. Han en kille längst in, dubbeldörr. Mitt emot kök. Spåna in. Nej, han fick mig. Mitt emot kök du. Snyggt. Jag kommer på dig. Ja, många är jag håller liv istället som spånar. Nej, så gick det inte få upp dig. Jag spånar snäll nu. En på C. Få en på C. Jag fick en. Jag vet inte om fler. Noll i HP. Nej, han blev restad. I köket. Det är ingen flip på C. Vi springer. Håll C, spring ner. Tack. Dö med dig. Jag fick en. Du sköter med dig, Pip. Får vi B så håller vi emot spåren. Det är en dubbel. Två dubbel. Ja, tigger efter för där, bland annat. Oh, grön. Jag har. Jag fick en. Bra mail. Det är fler dubbel, de restar dubbel. Ja, jag har dem. Jag fick en till. GGS. Bra mig. Enemy squad eliminated.
Jajamän. Nej, jag måste få poäng. Jalla, stanna, jalla, stanna. Stanna, jalla. Ge mig HP. Nej. Nej. Vad fan är Pip? Nej, jag får res. Nej, ja. Nej. Jag måste döda någon till, jag måste döda en till. Döda, döda jalla. Få ner jalla, få ner jalla. Nej, vad jag fick jalla. Jalla kom sist. Nej, du är sist. Nej, jag kom sist. Kolla då, som vanligt. Oh, som vanligt. Ja, så där fick jag andra öppnat. Yes. Ja då. Det var tack för min dubbel.